God dag, Amelie lilla! Du sitter här så ensam på julafton, som en stackars ungkar. Vet du, det gör mig riktigt ont att se dig ensam, ensam på ett café på själva julafton. Det gör mig så ont som när jag i Paris såg ett brudfölje inne på en restaurang och bruden satt och läste en skämttidning medan brudgummen spelade biljard med vittnena. Hur, tänkte jag, med en sådan början. Vilken fortsättning! Vilket slut! Han spelte biljard på bröllopsafton och hon läste en skämttidning, menar du? Nå, det är inte alldeles detsamma. Vet du vad, Amelie? Nu tror jag att du gjort bättre i att behålla honom. Minns du att jag var den första som sa till dig, förlåt honom! Kommer du ihåg det? Du kunde ha varit gift nu och haft ett hem Minns du förra julen hur lycklig du kände dig då du var ute hos din fästmans föräldrar på landet? Hur du prisade hemmets lycka och riktigt längtade från teatern. Ja, kära Amelie, hemmet är allt det bästa. Näst teatern och ungarna, ser du. Ja, det där förstår du inte. Här ska du få se vad jag köpt åt mina grisar. Ser du på den? Den ska Lisa ha. Ser du att hon kan rulla med ögonen och vrida på halsen? Va? Och här, här är Mojes korkpistol. Ha, blev du rädd? Tror du att jag skulle vilja skjuta dig? Va? Min själ tror jag inte att du tänkte det. Om du skulle vilja skjuta mig förvånar mig mindre eftersom jag gått i vägen för dig. Och det vet jag du aldrig kan glömma fastän jag var alldeles oskyldig. Du tror ännu att jag intrigerade bort dig från Stora Teatern Men det gjorde jag inte Jag gjorde det inte fast fastän du tror det Ja det är detsamma att jag säger det, för du tror ändå att det var jag Och de här ska min gubbe ha Med tulpaner på som jag själv broderat Ja jag avskyr tulpaner förstås, men han ska ha tulpaner till allting Ser du sådana små fötter Bob har, va? Och du skulle se sån elegant gång. Du har aldrig sett honom i tofflor du. Titta ska du se. Och så när han är ond ser du, så stampar han med foten så här. Va! De förbannade pigorna som aldrig kan lära sig att koka kaffe. Huh? Nu har de kretinerna inte klippt lampveken ordentligt. Och så är det golvdrag och så fryser han om fötterna. Hur vad kallt det är och de förhärdade idioterna som inte kan hålla eld i kamin. Och så kommer han hem och ska leta efter sina tofflor som Maria har ställt under Och oh, Men det är synd att sitta och göra narr av sin gubbe på det här sättet. Han är snäll i alla fall. Och det är en liten bra, äh, liten bra man. En, en liten bra man. Och du skulle haft en sån man du, Amelie. Vad skrattar du åt? Va? Va? Och så vet jag att du, han är mig trogen. Ja, det vet jag, för det han talat om själv. Vad flinar du åt? Att när jag var på turné i Norge så kom den där otäcka Fredrik och ville förföra honom. Kan du tänka dig något så infamt? Men jag skulle ha rivit ögonen ur huvudet på henne, jag om hon hade kommit sta när jag var hemma. Det var lyckligt att Bob talade om det själv så att det inte kom fram skvallervägen. Men Fredrik var inte den enda må du tro. Jag vet inte men fruntimren är alldeles galna efter min man. De måste tro att han har något att säga över teaterns engagemang därför att han är i departementet. Kanske du också har varit och slagit efter honom? Jag trodde det inte mer än jämt men nu vet jag att han inte brydde sig om dig och att du tycktes bära något slags agg till honom föreföll mig alltid. Kom hem till oss i afton, Amelie, i alla fall och visa att du inte är ond på oss. Inte ond på mig i alla fall. Jag vet inte, jag tycker det är så obehagligt att vara ovän med dig, särskilt. Kanske det är därför att jag gick dig i vägen den gången. Eller jag vet inte alls egentligen Tyst! Du behöver inte säga något för nu fattar jag allt själv Det var därför och därför och därför Jaha, nu stämmer alla räkningarna. Så är det. Fy! Jag vill inte sitta vid samma bord som du Det var därför jag skulle brodera tulpaner som jag hatar på hans tofflor. Därför att du tyckte om tulpaner. Det var därför vi skulle bo vid Mälaren om sommaren därför att du inte kunde lida Saltsjön Det var därför min gosse skulle heta Mauritz därför att din far hette så Det var därför jag skulle bära dina färger läsa dina författare äta dina favorit favoriträtter dricka dina drycker din choklad till exempel Det var därför Åh oh, min gud det är rysligt när jag tänker på det Det är rysligt Allt allt kom från dig till mig och med dina passioner. Din själ kröp in i min som en mask i äpplet och åt och åt, grävde och grävde tills det bara var skalet kvar med ett litet svart mjöl. Jag ville fly dig, men jag kunde inte. Du låg som ormen med dina svarta ögon och förtrollade mig. Jag kände hur vingarna lyftes endast för att draga ner mig jag låg i vattnet med hopbundna fötter och ju starkare jag tog simtagen med händerna, desto djupare arbetade jag mig ner. Ner tills jag sjönk till botten där du låg som en jättekrabba för att gripa mig i dina klor. Och nu ligger jag. Fy vad jag hatar dig! Hatar dig! Hatar dig! Men du, du bara sitter och tiger. Lugn, likgiltig. Likgiltig som det är ny eller nedan, jul eller nyår. Om andra är olyckliga eller lyckliga, utan förmåga att hata eller älska. Orörlig som en stork vid ett rått hål. Du kunde inte ta upp ditt byte själv. Du kunde inte förfölja det, men du kunde vänta ut det. Här sitter du inne i ditt hörn. Vet du att det kallas efter dig för råttfällan? Och läser dina tidningar för att se efter om det går någon illa, om någon råkar i misär, om någon får avsked från teatern. Här sitter du och passar ut dina offer, räknar ut dina chanser som en lots sitt skeppsbrott, tar emot dina tributer. Stackars Amelie. Vet du att det gör mig ont lika fullt om dig därför att jag vet att du är olycklig? Olycklig som en sårad och elak därför att du är sårad. Jag kan inte vara ond på dig fastän jag vill det. du är ändock den lille. Ja, det där med Bob bryr jag mig inte om. Vad gör det med mig egentligen? Och om du lärt mig dricka choklad eller någon annan lärt mig det det kan komma på ett ut. Choklad är mycket hälsosamt för övrigt. Och om jag lär kläda mig av dig, så tam ju. Du har bara festat min man ändå starkare vid mig. Och där förlorade du när jag vann. Ja, att döma vissa tecken så tror jag att du förlorat honom redan. Men det var nog din mening att jag skulle gå min väg, som du gjorde och som du nu sitter och ångrar. Men ser du, det gör inte jag. Vi ska inte vara småaktiga, ser du. Och varför skulle jag bara ta det ingen annan ville ha? Kanske du, när allt kommer omkring, att jag i detta ögonblick verkligen är den starkare. Du fick ju aldrig någonting av mig, men du bara gav ifrån dig. Och nu är det med mig som är tjuven, att när du vaknade så ägde jag vad du saknade. Hur kommer det sig eljest att allt var värdelöst, sterilt i din hand? Inte kunde du behålla någon mans kärlek med dina tulpaner och dina passioner, som jag kunde. Inte förmådde du lära livets konst av dina författare, så som jag lärde. Inte fick du någon liten fast fastän din pappa hette Mojje. Och varför tiger du jämt och ständigt? Tiger, tiger. Ja, jag trodde att det var styrka, men det kanske bara var det att du inte hade något att säga. Därför att du inte kunde tänka något. Äh, nu går jag hem och tar tulpanerna med mig. Dina tulpaner. Du kunde inte lära något av andra. Du kunde inte böja dig och därför brast du som ett torrt rör. Men det gjorde inte jag. Tack ska du ha Amelie för alla dina goda lärdomar. Tack för att du lärde min man älska. Nu går jag hem och älskar honom.